6232. Vilka är exempel på ekvationer som ni ser här? Så har vi A. 2x minus 6 är därmed y. Om ni ser inte likhetstecken, så det här är uttryck. B där. Så har vi 2x är därmed 4 är lika med 0. Ser ni likhetstecken, så det här är ekvation. C. 3 är lika med 5 minus y. Ser ni likhetstecken från början, så det är ekvation också. D. X minus 4 dividerat med 2, så det är med 4. Inga likhetstecken från början, så det måste vara den här är uttryck. Så för att svara på frågorna, vilka är exempel på ekvationer? Då har vi B och C. Och sen vi har B där. Vilka är exempel på uttryck? Vi har A och D.